Nu ska jag visa dig någonting som du aldrig någonsin har sett förut. Så här bajsar en oxgoda. Som du ser så finns det mindre roliga uppgifter att göra om man har över 100 exotiska djur. Ikväll så är jag live som vanligt, 7:00. Ses vi i streamen, och i så fall, vilket djur vill du se?